Kolla mitt hår, det är alltid konstigt. Men det är så att jag spelar Sims med Mini, men stolen är tom. Det spelar Sims. Jag har nyss köpt en, vad heter det? Så tomten ska vi göra till ett hus. Ja, ett hus. Perfekt. Och vi var på Gröna Lund. Har du tagit bort ditt Gröna Lund-band? Ja. Så vi var på Gröna Lund. Hello. Oh my god, jag ska. Ja, kolla här, hon har vänta. Nej, jag ska. Kolla, jag har dubbelhackat. Kolla. Kolla. Look. Oj, fokusera inte. Den äter. Look.